symmetrilinjer. Vi har fyra stycken vägmärken, eller trafikmärken som vi kallar det här. Först ska vi ta hänsyn till allt, både yttre form, texter, färger och innehåll och allt. Och hur många symmetrilinjer har varje trafikmärke. Då kan vi på den här dra en sån. Men vi kan ju inte dra åt något annat håll. Då blir det inte spegel. Symmetrisk. Så den där måste ju vara en. Nej. En. Vägmärke B. Kommer ju inte att gå att dra något. Eftersom det är olika bokstäver på olika sidor. Det går inte att dra tvärs över. Så det finns ju inga symmetrilinjer där. Och sen har vi triangeln. Kan vi dra så. Men vi kan även dra den så. Eller så. Så alla de är okej. Och på den tredje kan vi ju inte dra så, men vi kan dra så. Betyder att vi har tre symmetrilinjer där. Och en där. Sen ska vi ta hänsyn ända till formen. Då tar vi bort de här. Så. Nej. Tokigt det blev då. Så. Bara formen. Vad kan vi dra för symmetrilinjer då? Här kan vi fortfarande dra så. För då är en spegel åt båda håll. Men vi kan även dra mitt på så. För då går det att spegla den sådär. Och här. Ja du. Här blir det många va? Vi kan dra så med en spegel. Så. Vi ser vi bara mitt på den platta överallt. Så där går det att göra. Men vi kan även spegla den på varje hörn så där. Oj, många blev det. 1 2 3 4 5 6 7 8. Stämmer det här nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen har vi den här. Ja, det här är ju samma fortfarande. Vi kan dra. Sådär, tre stycken. Sen har vi ett runt märke. Här kan vi dra precis vart som helst. Vi kan dra hur många så här som helst så här. Ja, nu blev det inte så rakt det där. Så det där är faktiskt oändligt många. Så vad säger vi här? Vi har två stycken. B. Åtta stycken. C. Fortfarande tre stycken. Och D. Jag gör ett oändlighetstecken. Oändligt. Många.